this exit. Det kommer mycket. Jag kommer inte låta så. Nej, hur kommer du låta det? Nej. Du kommer låta så. Nej, fy fan. Nej. Ignorera. Pratar du med henne? Ignorera. Linn, ditt ex vill prata med dig. Lägg av. Hon har ditt nummer. Jag kommer! Jag hör ett liv!